Första matchen på hösten och en ny keeper, Joakim Jocke Wolf. Vet du hur många skott du räddade idag? 5 kanske. 9? 9, ja. Var 3 var sådana idioträddningar? Ja, resten var i famnen på dig. Ja. Hur känns det? Nej, men det är fantastiskt roligt liksom. Vi har en målmansfisett. Vi har faktiskt 2. Ja, den glömde jag då. Men, nej, men... Ja, kopparna är som bäst kanske. Ja. Någon säger bortaplan. Den som att komma... Nej, och en stor sak till detta är ju du. Det är ju en riktigt, riktigt bra start. Ja, det är en bra början, ja. Absolut. Nej, vi måste vara ödmjuka och ta nästa match. Så vi får jobba åt som fan. Du, härligt att se dig. Tack. Lycka till fortsättningsvis tack, nu. Tack, tack.